Hej och välkomna till Livet enligt Glenne, som är någon sorts videoserie, vad jag tycker om livet och så vidare. Det här är första delen och den kommer handla om CV och jobbansökan och inte rent allmänt utan min CV och min jobbansökan. Jag är just nu arbetssökande efter att ha slutfört mina studier vid Örebro universitet. Det känns alltid lite underligt att prata om sig själv, men jag antar att man vänjer sig efter ett tag. Man måste ju sälja in sig, som det heter. Och det här är väl ett måttligt kreativt försök att göra det. Vi kan väl börja lite med min bakgrund. Jag växte upp i Karlstad. En helt vanlig uppväxt skulle jag vilja kalla det. Gick samhällsvetenskapliga programmet med ekonomisk inriktning vid Tingvalla universitet. Och ja, jag gick väl det här programmet mest för att jag inte visste vad jag ville göra, utan det var ett allmänt program och jag var bra på matte och siffror och så, och då blev det just det här med ekonomisk inriktning. Ekonomi är väl ingenting som fascinerar mig så där överdrivet mycket, men det är ändå ett hyfsat roligt och enkelt arbete att göra. Och efter gymnasiet så började lumpen, värnplikten alltså. Och på den tiden var det någonting som alla gjorde, eller alla skulle i alla fall göra, även om många slapp. Och till en början så ville jag väl inte göra lumpen, men jag mönstrade och det gick bra för mig på mönstringen. Så jag körde på. Och råkade bli befäl dessutom, så jag skulle vara där i 15 månader. I alla fall så jag svimmade i lumpen och det gjorde att jag utvecklade en social ångest. Och det präglade mitt liv i ungefär 5 år framöver. Men till slut fick jag behandling i form av medicin, terapi och arbetsträning och så vidare. Vilket gjorde att jag kunde börja jobba för Karlstad kommun. Och där jobbade jag i 2 år som projektassistent och ekonomiassistent. Och det är väl egentligen den arbetslivserfarenheten som jag har innan jag började plugga. Och sen efter de här 2 åren så fick jag för mig att nej, nu är det dags för en ny utmaning. Nu ska jag flytta till Örebro och plugga filosofi. För filosofi fanns inte i Karlstad och jag ville inte flytta allt för långt bort. Så jag valde Örebro. Och filosofi pluggade jag i 1 år innan jag kände att det var lite väl teoretiskt att plugga filosofi. Jag var mer intresserad av människor och deras medvetande och så. Så jag valde att byta inriktning till psykologi istället. Och där tog jag en filkand efter 3 år och hoppade även på ett helt nytt masterprogram i psykologi som kallas för preventionsvetenskap, och det är alltså vetenskapen om förebyggande arbete, kan man säga. Hur man utvärderar, hur man utvecklar och hur man förstår sig på och forskar om förebyggande arbete. Väldigt intressant. Och de studierna tog slut nu i juni, vilket gör att jag är
helt arbetslös just för tillfället och tjänar 0 kronor, vilket ska bli ändring på. Vidare till mina ambitioner. Det jag vill göra i framtiden är framförallt att doktorera för att kunna forska vidare om välmående och ångestproblematik, som är mina största intresseområden inom psykologin. Välmående tillhör ju positiv psykologi och att man försöker ta reda på vad som får folk att må bra istället för att bara fokusera på varför människor mår dåligt. Och det är en intressant infallsvinkel. Och ångestproblematik är något som jag själv har lidit av i många år, och därför är jag... Det är också ett spännande ämne, även om det inte är så kul kanske alltid att liksom... Ja, vad forskar du i då? Jo, jag forskar i om ångest. Men det är kul och det är spännande och det är... Det finns många behandlingsmöjligheter med ångest, och det är därför som jag tycker det är spännande. Och förutom hela den här forskarkarriärbiten, eller vad man ska kalla det för, så skulle jag vilja... Och jag vet ju inte än om jag är forskarmaterial. Jag tycker jag är det, men det... Sånt vet man ju inte, sånt kan man inte veta på förhand, så... Man ska ju inte plocka ut en karriär i förskott direkt. Så jag har lite andra planer också, och det är att starta eget och driva konsultverksamhet kring det jag har studerat innan. Och det är alltså utvärdering och utveckling av förebyggande insatser. Och då har jag väl tänkt att kommuner och liknande ska kunna hyra in mig för att utvärdera förebyggande program och annat som de håller på med, men inte riktigt vet om de är effektiva. Så sånt kan jag göra. Det är en lång process, men hyfsat kul är det i alla fall. Och förutom det så vill jag coacha personer med ångestproblematik, framförallt eftersom det är det som jag har mest erfarenhet och kunskap om. Och jag vill också föreläsa om det ämnet. Kanske för att motivera, men också för att personer som har det tufft också ska kunna se att ja, men det går att komma framåt ändå. Det går att göra saker trots att man mår dåligt och trots att man har ångest och så vidare. Och i framtiden så vore det också kul att skriva någon bok eller något liknande. Och inte bara faktaböcker kanske inom psykologi, utan även någon roman eller science fiction äventyr eller vad som helst. Fantasin har inga gränser, som det heter. Eller heter det? Ja, jag vet inte. Men ambitionen just nu är mest att jobba, slita och få erfarenhet. För det behöver man om man ska lyckas med vare sig forskning, egen verksamhet eller vara ute bland folk och så. Så man behöver arbetslivserfarenhet, och det är det som jag hoppas kunna få på något sätt, även om det jag traditionellt sett har haft svårt att hitta jobb och kanske söka jobb också, men framförallt hitta och veta vart jag ska söka. Jag är kanske lite passiv på det här området, men jag kanske kan kompensera upp det med visst mått av kreativitet. Och sista ambitionen är ju ganska självklar, att själv må bra och få andra i min närhet att må bra. Det tycker jag att man... Det är en bra ambition att ha, och man får inte glömma bort den biten, för då... Ja, alla fattar hur det kan gå då. Vidare till hur jag är som person. Och återigen, det känns väldigt konstigt att
sitta och prata om sig själv och jag är så här och så här, men av det jag har uppfattat av mig själv genom åren så är jag i alla fall en ganska lugn person. Jag är ingen sån som brusar upp mig eller är intensiv eller i folks ansikten och så vidare som en del personer kan vara. Utan jag sitter lugnt och lyssnar och tar in saker och ja, ibland kanske jag inte ens lyssnar, men ja, jag är i alla fall lugn. Och jag är också självständig, vilket betyder att får jag en uppgift så är jag kreativ med den uppgiften och försöker lösa den själv och bli så effektiv som möjligt i att lösa uppgiften. Och jag gillar självständigt arbete eftersom då kan jag komma in i mitt flow, eller vad man ska säga, som jag kanske skulle haft svårare att komma in i om jag hade jobbat med massa människor runt omkring mig eller med någon sorts social press som att sitta i kassan eller vad som helst. Men jag är ganska självständig av mig och föredrar sådana uppgifter. Sen så är jag väl övervägande positiv, tycker jag. Det är alltid en definitionsfråga vad positiv är, men att man ändå ser positivt på framtiden och på sig själv och det man kan och det man gör, och att det finns hopp med saker och ting, att man kan komma framåt även om det ibland är tufft och rent av omöjligt. Och det är väl lite där också som mina sarkastiska inslag kan komma in ibland. Det är mest ett försvar jag har, att när saker är tuffa och tunga så övergår min hejdlösa positivitet till mer sarkasm och kanske en viss mått av bitterhet på världen, men ja, inte överdrivet. Jag är trots allt övervägande positiv. Och det kan ju trots allt vara ganska kul med sarkastiska inslag så länge man inte själv drabbas av dem. I alla fall, där kommer vi också in på nästa punkt, att jag har inget behov av att liksom hävda mig över andra och trycka ner andra för att få mig själv att verka bättre. Utan jag är ganska, heter det ambition? Nej, inte ambitionslös, prestigelös på det sättet. Jag är nöjd med det jag gör och jag behöver inte hela tiden vara bättre än någon annan. Och det tycker jag är väldigt bra, för jag har väldigt svårt för personer som liksom hela tiden ska vara bäst och så vidare. Jag vet att jag är bra redan och därför känner jag ingen sån prov. Och sen en bit av min personlighet som kanske är lite mindre bra är väl att jag ibland blir disträ. Och det kan helt enkelt handla om någon medförd hjärnskada eller vad fan som helst. Alltså, jag kan bli ja, lite borta sådär. Inte borta. Borta så att jag inte vet vad jag gör eller gör någonting, men jag blir lite tankspridd och tänker på något annat och kanske blir lite omotiverad till om något går trögt och så, eller väldigt repetitivt och. Men ja, det är inget långt tillstånd jag hamnar i, utan det är, jag tar snabbt ganska snabbt nya tag. Och annars är jag väldigt nyfiken på världen. Det är väl också någonting som har kommit nu med senare år som jag uppskattar väldigt mycket i alla fall. Att jag är nyfiken på människor och hur de fungerar. Och det har ju också att göra med att man liksom bryr sig om hur dels man själv mår, men också hur andra mår. Och att det ska bli en så bra miljö och förutsättning som möjligt till att människor ska må bra.
Då blir man ganska automatiskt nyfiken på hur världen och människor fungerar. Styrkor då? Kanske vi kan prata om lite eftersom jag ändå ska försöka framhäva mig arbetsmässigt. Och jag uttrycker mig bra i tal och också i skrift, både på svenska och engelska. Som ni hör så är jag väl ingen direkt mästare på att tala. Men jag tränar gärna och jag tror att det kan bli bättre med tiden. I skrift är jag bättre än i tal i alla fall, den saken är säker. Och jag har inga problem med varken kreativa texter eller mer byråkratiska texter. Ibland ska man skriva byråkratiskt korrekt, ibland ska man skriva kreativt, det beror helt på ändamålet. Men jag gillar båda det och jag gör det gärna på svenska eller engelska, det spelar inte så stor roll. Min forskning skriver jag till exempel på engelska för att jag tycker det är lättare att, har man läst något på engelska så är det lättare att skriva på engelska. Sen är jag också analytisk och strategisk och organiserad. Jag gillar att planera framför allt. Jag kanske inte är den där stålmannen som springer runt och utför allting som en riktig arbetshäst. Men jag gillar att planera noggrant och intensivt. Och det är väl bra i vissa lägen. Och kreativ är jag väl också, om jag får säga det själv. Jag får mycket idéer och jag gillar att tänka. Och om någonting kommer in i mitt huvud så processas det ganska mycket. Så saker händer där inne, vare sig jag vill det eller ej. Det är både bra och dåligt, men mest bra säkert om man ska försöka komma på något nytt. Siffror och ekonomi har jag inga problem med, varken eftersom jag har pluggat och ekonomi och eftersom jag har jobbat med det. Och matte har alltid varit, det har inte varit några problem direkt, utan det är lätt. Och jag lär mig snabbt. Det är väl den styrkan som jag skulle vilja säga är mest framträdande hos mig. Och det gäller väl speciellt datorer och dataprogram och så. Jag är helt självlärd på allting som jag har pysslat med datorer. Göra hemsidor, hålla på med SEO, Search Engine Optimization och sånt där. Allting är självlärt och jag har experimenterat mig fram, kan man säga. Och det är någonting som är kul också, det är någonting jag gärna lägger tid på, för det är spännande att lära sig något nytt. Och speciellt när man förstår saker och lär sig snabbt så är det också kul att lära sig nya saker. Sen alla arbeten så är det väl viktigt att förstå vad som är centralt och viktigt och varför det är viktigt. För om man inte gör det så kanske man sitter och håller på med massa saker som saknar relevans och det är någonting som har kommit mycket också under utbildningen, masterutbildningen som jag har gått. Man läser mycket forskning och man måste läsa igenom 1000 sidor på ett par veckor och sålla ut det som är bra. Och framförallt det som är korrekt. Det är ju inte bara att man hittar det som är kul och spännande, utan det ska ju vara korrekt och av god kvalitet också.
Så det är väl en styrka att kunna utläsa sånt ur vilket material den handlar om. Och sen så har jag också turen att ha ett hyfsat konstnärligt öga. Jag säger hyfsat för jag är liksom ingen färgkonstnär eller något, men jag har ändå en läggning att kunna ta bilder om det behövs och liksom fixa till saker och ting. Och intressen går vi vidare på. Människor såklart är ett stort intresse. Det största intresset. Och nu kom fästmön hem här, så jag måste pausa. Men jag återkommer strax. Så, nu har jag hälsat fästmön välkommen hem och så och stängt dörren. I alla fall, människor. Det är ett stort intresse. Och de flesta har väl människor som intresse. Vänner och familj och, ja, som sagt, fästmön. Och vi går vidare till nästa intresse, som är sport. Jag är väl lite av en sportnörd, kan man säga. Framförallt lite udda sporter som snooker gillar jag. Snooker och curling och lite mer sån här taktik, precisionssporter. Det är väldigt fascinerande, tycker jag. Och jag spelar innebandy själv. Och jag leker tennis, kan man väl säga. Jag är rätt bra på tennis, men jag tränar inte tennis. Jag tävlar inte i tennis. Däremot tävlar jag innebandy. Men vi får se om jag orkar fortsätta nu. Jag är ju trots allt 33 år. Jag börjar komma lite till åren. Och jag är pigg i kroppen fortfarande. I alla fall vidare. Foto och film är någonting som är väldigt intresserad av. Både när det gäller att titta på film och att göra film till en viss grad. Det här är ju en sorts film, kan man säga, även om det är ganska begränsat. Och datorer är ju naturligtvis ett stort intresse. Eller naturligtvis och naturligtvis, men det är ett stort intresse som jag ägnar mycket tid åt. Och det handlar mycket om sociala medier och andra nyare, är väl kanske ett dumt ord att säga, men det är väl ganska nya företeelser som liksom trender och så på internet och i teknik och sånt. Intressant och kul. Och annars så tycker jag också det är kul att skriva. Jag skriver inte så mycket, men jag skriver ganska jag kommer på mycket saker och skriver ner det och börjar på det, men sen brukar det stanna där vid idéstadiet, projektstadiet. Men jag skulle gärna skriva mer än jag gjorde faktiskt. I alla fall, nog om mig nu här, intressen. Nu går vi vidare till något mer relevant. Yrkesintressen. Och jag har alltid varit lite så här, ja, jag vet inte vad jag vill jobba med och så vidare. Men förutom ambitionerna som jag nämnde tidigare, så gjorde jag en intresse-quiz, eller vad det var, på Arbetsförmedlingen. Och då fick jag fram de här jobben här, eller inriktningarna kanske det är mer. Och informera, teater, musik, film, friskvård, ge råd och stöd, undervisa, instruera, utreda, planera, data, IT, experimentera, forska, bild och form, vårda, behandla. Och ja, det är i stort sett allting jag har pratat om innan, så det där testet är ju ganska korrekt, skulle jag vilja säga. Och det ger väl också en liten indikation om vart jag skulle passa bäst och fungera bäst och kunna göra bäst arbete. Sen är det en annan fråga om folk inom de här branscherna är överhuvudtaget intresserade av mig. Men ja, det är som sagt en annan fråga. Och lite annat
Jag bor ju i Örebro och söker helst jobb i närheten av Örebro. Men det skulle väl gå att pendla till inte alltför avlägsna ställen. Jag har dock inget körkort så jag kan inte ta några jobb som kräver körkort. Och det går bra för mig att jobba hemma om något yrke skulle vara av sån art. Deltid är också okej. Okay. Det måste inte vara något heltidsjobb utan 10, 20, 50% funkar också. Det är jobb som jobb liksom. Och ja, sen kan man också kombinera doktorandtjänst med deltidsjobb på 20%. Så det finns ju möjlighet att om något företag är intresserade av mig som doktorand att utföra någon, till exempel någon statistisk utredning eller ja, utveckla någon välmåendemodell och så vidare. Så finns det möjlighet att man kan få sånt här statsbidrag. Men man måste bidra själv med 20% och då forskar jag alltså 80% och jobbar 20%. Sen tror jag efter 2,5 år så måste företaget betala alla 100%. I alla fall, det var bara en liten parentes vad som är möjligt att hitta på för lösningar. Och det jag önskar mig mest av allt nu som är hela själva syftet med den här lilla PowerPoint-presentationen är ju att jag vill jobba och jag vill tjäna pengar. Det spelar inte så jättestor roll vilket jobb det är för tillfället. Jag är öppen för förslag och jag provar gärna på. Och jag vill ju också vara till nytta. Det är också någonting man känner. Jag håller ju på med projekt här hemma och jag sysselsätter mig och arbetar i stort sett 100% här hemma. Men man vill ju ändå vara till en sorts nytta. Att man gör nytta, man får pengar för att man gör nytta och man är liksom del av av någonting. Och sen önskar jag väl också att någon tror på mig. För det är ju också någonting som man, eller som personer som jag och personer i min situation behöver. Som kanske inte har det naturliga gå in på Konsum och rycka tag i managern och sätta sig i kassan och börja jobba, utan det behövs nog att någon tror på mig och liksom ser min potential på något sätt och ger mig chansen. Och det är väl egentligen det jag önskar just nu. Och önskar och önskar, det är det jag jobbar för. Där jag satsar på. Så kontakta mig om ni tror att jag är en lämplig arbetstillgång för er. Så får ni gärna kontakta mig på glanstrom@ eller det finns nästan sektliknande människor som säger att man inte får säga snabela, så man kanske ska säga att istället. glanstrom@gmail.com. En del kanske inte tycker att man ska säga gmail heller, utan gmail eller någonting. Men i alla fall, ni vet vart ni kan komma i kontakt med mig om ni tror att vi kan få ett bra utbyte av varandra. Så önskar jag er en trevlig fortsatt dag och sköt om er och varandra. Återseende, för livet enligt Glenne kommer ju komma framöver i andra delar också. Det här var bara del 1. Ha det bra. Hej hej.